Isabel Adrian följer Isabel Adrian talar ut om skilsmässoryktena, därför säljer hon och Steve en del av lyxvåningen. Svårt att vara anonym. Isabel Adrian: vi ska inte skiljas. 1:21 Isabel Adrian bekräftar att hon och Steve Angelo ska sälja lyxvåningen i Stockholm. Men svenska Hollywoodfruar, profiler tillbakavisar alla skilsmässorykten. Vi ska inte skiljas, och jag är inte gravid heller, säger hon i Svenska Hollywoodfruar, i Fokus Isabel Adrian på Viafri. Lyxvåningen på 303 kvadratmeter i tre plan ligger ute till försäljning bara 2 år efter att Isabel Adrian, 41, och maken Steve Angelo, 35, flyttade in. Nu bekräftar Isabel Adrian att paret tänker sälja, men tillbakavisar samtidigt alla skilsmässorykten. Vi ska inte skiljas. Jag är inte gravid heller, säger hon i intervjuprogrammet Svenska Hollywoodfruar, i Fokus Isabel Adrian på Viafri. Förfreds av stalker enligt Isabel Adrian har de istället bestämt sig för att sälja takvåningen på Södermalm i Stockholm för att hon känner sig otrygg i fastigheten. Jag tror att vi delvis funderar på att flytta på oss för att det inte längre är privat. Nu när vi är mer i Stockholm så är det rätt svårt att vara anonym. Med tanke på att det här huset lades ut i alla tidningar långt innan vi ens hade varit här första gången känns det som att det är många som vet var vi bor, säger hon. Anledningen till otryggheten är att Isabel Adrian efter sin medverkan i Robinson 2004 under många år förföljdes av en stalker. Det är rätt så jobbigt, vi måste vara försiktiga för det finns hot hela tiden. Vi har 2 små barn, det är inget alternativ för mig att det ska hända dem något på grund av vem jag är och vem Steve är. Det är vi väldigt måna om, säger hon i programmet. Det går inte att beskriva hur det är att ha någon som följer efter dig eller som är ute efter dig. Påstod att hon kidnappats av sin make. Hon försökte byta telefonnummer och flydde utomlands men ingenting hjälpte. Jag bytte telefonnummer kanske 7 gånger på ett år. Jag åkte utomlands i 2 omgångar nästan 1 år varje gång. Spelar liksom ingen roll, men efter 4 år hade jag nog polisanmält honom 15 gånger. Då blev han häktad för att han gick in på polisstationen och sa att Steve hade kidnappat mig och att jag var gift med honom. Där någonstans tror jag att de insåg att det var lite mer allvarligt än de trott, säger Isabel Adrian i Svenska Hollywoodfruar, i Fokus Isabel Adrian på Viafri. På frågan om hon kan leva på pengarna hon tjänar genom att medverka i olika tv-program svarar hon ja, jag kan leva på min tv-karriär till 100%, men jag har ju gjort en business runt omkring det. För det är ju svårt att bara leva på 2 eller 3 jobb per år. Eller det beror ju på vad jag gör, nu är det väldigt bra betalt så jag kan leva gott. Men jag har ett produktionsbolag där jag drar in pengar också runt omkring programmen, det man gör framför kameran går ofta ganska snabbt. Men det är så mycket runt omkring som jag jobbar med, mycket foto och rörligt material. Sen har jag en man också, är snuskigt rik. Isabel Adrian blir först lite ställd när programledaren Susanne Nylén frågar om paret är snuskigt rika, men svarar sen ja, det är vi. Det känns bra, det är klart det gör det, men det är också mycket att underhålla och man vill ju fortsätta att vara det. Då krävs det att man jobbar väldigt mycket och inte har så mycket tid till någonting annat, vare sig varandra eller vänner eller familj, säger Isabel Adrian i programmet som nu finns tillgängligt att streama på Viafri. Vem är din favorit? 00:42 Torbjörn EKARTKELN handlar om Isabel Adrian, följ Svenska Hollywoodfruar, följ Steve Angelo, FÖLJLRS också 12 september nöje Steve Angelo och Isabel Adrian säljer lyxlyan 26 augusti nöje uppgifter 2 nya namn klara för Farmen VIP. Igår 13:04 Aftonbladet TV här dementerar Isabel Adrian ryktena, vi ska inte skiljas 12 september Aftonbladet Isabel Adrian. Thank you.